blick av verklighet, den finns här och nu. Det som var igår finns inte, det har tagit slut. Det har tagit slut. Vad som sker imorgon vet du inget mera om. En att framtid alltid börjar om på timmen noll. Hej hej och välkommen till en ny pickakal med mig Kiki. Innan vi börjar så har jag en fråga till er. Jag gjorde ju en video med ett kollektivt budskap. Och jag har gått och tänkt, ska jag göra fler sådana eller ska jag inte göra det? Vad tycker ni om den videon? Känns det som att det gav er någonting? Vill ni ha flera sådana videos med kollektiva budskap? Jag tänker inte göra det var och varannan vecka utan lite då och då. För idag kände jag att ska jag göra ett kollektivt eller ska jag göra en med tre högar? Och jag valde att göra en med tre högar. Så att det skulle vara bra om jag kunde få lite feedback på den videon. Och kommentarerna jag fick var väldigt positiva till den videon. Men i det stora hela, jag vet att ni är jättemånga som inte kommenterar. Vad tyckte ni om den videon? Är det okej att göra fler sådana videos? Vill ni ha flera videos med ett kollektivt budskap? Så lämna gärna en kommentar om det så jag får lite feedback på vad ni känner om just en sån video. Jag skulle uppskatta det jättemycket. Men jag valde idag att göra en med tre högar. Och det första kortet i varje hög tänkte jag skulle få bli temat på din hög. Och tidsangivelse finns som vanligt i beskrivningsboxen så att du kan hoppa fram till den hög du har valt. Och nu när jag sitter och tittar på de här högarna så känns det som att jag ska lägga till färger faktiskt. Alla mina de här. Nu ser inte ni. Jag tänkte vi gör så där så ser ni att jag. Så får det bli. Då kom svart igen som förra gången när jag hade färg. Och röd. Rosa. Ja, men det står ju ingenting svart. Får vi se hur jag ska tolka in de färgerna i det hela. Röd, rosa, svart. Så ska vi fixa till den där. Och nu var det ju röd och rosa. Och jag lovar, jag satt och blundade. Så att jag brukar aldrig titta när jag, eftersom det står skrivet på baksidan. Men hur som. Det här är vad ni har att välja på. Röd, rosa, svart. 1, 2 eller 3. Och har ni inte hunnit valt hög nu så kan du pausa videon. För jag kör igång med hög, röd och 1. Välkommen till dig som valde hög 1. Och det första jag får till mig när jag tittar på den här röda färgen är kärlek, passion, värme. Ja, riktigt den här Marita hjärtan, röda hjärtan överallt. Jag får den känslan. Vi får se vad din hög handlar om. Vi börjar med temankortet. Happy family. Ja men så bra att det blev kärlek och passion. Enbart av att titta på det kortet så känner jag att vad som än pågår i din familj så kommer det att lösa sig. Är det konflikter eller är det diskussioner, olika viljor? Nu under sommaren, separationer, att man är på olika håll så kommer ni snart komma samman. För det känns som att om ni är på olika håll så finns det en saknad. Det känns som att för de flesta av er så är ni en familj där det finns väldigt mycket kärlek. En grundtrygghet där man vågar vara sig själv. Där man vågar säga vad man tycker och tänker. Utan att bli rädd för att någon ska trycka ner en. Kanske i stundens hetta. För en del av er känns det som att det är passionerade diskussioner. Att man går in i en diskussion och det, skulle man komma utifrån och lyssna så skulle man tro att ni bråkar. Men ni bara är så passionerade i era viljor. Ni bråkar inte, ni diskuterar. Men utifrån så skulle folk uppfatta det som att det var bråk.
Men det finns en grundtrygghet, det finns en grundkärlek som är stark. Eller så är det vad du önskar dig, om det inte är så i ditt fall. Men de flesta som har valt den här högen känner jag har den här typen av familj. Vi får se vad tarotkorten säger. Sex i svärd. Seger. Kejsarinnan. Någonting gror på tillväxt. Fyra i bägare. Vila, reflektion. Titta inåt. Som jag sa, i grund och botten är ni den här kärleksfulla omhändertagande. Ni står upp för varandra, familjen. Det finns osynliga band som ingen kan tränga sig igenom. Ni är väldigt starka tillsammans. Med de här andra korten, där känner jag det är någonting som inte är som det ska vara i familjen. Att ni har kommit på kant med varandra på något sätt. På vilket sätt vet bara du. Men det är någonting som, vad ska jag säga, det gnisslar i hjulet. Kedjan är inte riktigt smord. Så att det finns ett motstånd. Det tar emot. Det är jobbigt. Det är de här diskussionerna som är passionerade. Är mer nu det som människor kanske ser utifrån när de kommer att det är bråk. Det ligger mer allvar i diskussionerna. Men med sex i stad så är det på väg att försvinna. Det känns som att det är en tidsperiod av det här gnisslet i hjulen. Det har varit tillfälligt, men ni är på väg att ta er ur det. Ni är olika personer, ni är olika personligheter och de har behövts få komma fram separerade ifrån varandra för att alla i familjen ska kunna hitta sin egen styrka och bli sin egen individ. Det har alla alltid varit, men ändå så har det inte varit så. Jag hoppas ni förstår vad jag menar. Men var och en har behövt låta sina egna vingar få flyga, gå sin egen väg, hitta sig själv. Och det är som att få liknelsen att trots närheten, grundkärleken, så har ni varit tvungna att separera er från varandra. För att nu komma tillsammans återigen och bli ännu starkare. För det känns som att en del i familjen är i sina känslor och andra går på torra land. Har svårt att gå in i sig själv och känna sina känslor. Och därav den här separationen. Att nu behöver alla gå in i sina känslor. Och vara ärliga. Och det här leder, som jag sa, till succé. Ni kommer att komma samman igen. Och kejsarinnan, hon står för, ja, hon är väldigt vårdande. Hon står för moden. Så någonting är på tillväxt. Någonting är på väg att bli mer omhändertagande. För det där kortet står även för fertilitet, graviditet. Så det kan hända att familjen utökas. Det kan hända att kärleken utökas och blir starkare. Men det här med att det som har varit har gjort alla mycket starkare. Att hitta sin inre kraft. Och jag skulle vilja säga den feminina kraften. Så att alla är på väg att komma i kontakt med sin inre röst, sin intuition, sin magkänsla, sin feminina sida. Så det har varit mycket känslor i omlopp i familjen. Det behöver inte betyda att det har märkts. Men var och en av er har haft mycket känslor och har fortfarande. Att det är mycket frågetecken, mycket funderingar. Och man har bearbetat det på varsitt håll. Så den här sammanhållningen har legat lite på is. Men ni är på väg tillsammans igen. Det är som att ni har behövt vara ifrån varann för att kunna hitta er själva. Ni behövt dra er tillbaka. Och det är flugsvampar på bägge de här två korterna. Så det har nog varit en nödvändig process. Så att ni inte förgiftar varandra med era känslor.
Och det känns som att var och en har haft olika sätt att hantera det här. En del har varit likgiltiga, en del har varit aggressiva, en del har varit gråtfärdiga, en del kanske har tagit det här med humor eller en mix av alltihopa. Men ni har processat det var och en för sig, men nu kommer ni tillsammans igen och blir en enhet, den starka familjen som ni i grund och botten alltid har varit. Jag får också känslan av att ibland har man tassat på tå för varandra. För trots den här samhörigheten, den här närheten, den här kärleken till varandra så har man inte velat såra någon i familjen utan man har hållit tillbaka vissa saker för att inte såra. Familjedynamiken har läkt nu så nu törs man säga det man har på hjärtat utan att vara rädd för att såra för man känner på sig att den andra kan ta emot det. Och det känns också som att om man är osäker på om den andra kan ta emot det så kommer man få ett ärligt svar tillbaka. Att jag fattar inte vad du menar, du får förklara lite mera. Det känns som allting blir mycket lättare, mycket ärligare. Och alla börjar stå upp för sig själv, för sin egen sak. Utan att det blir konflikter eller stora diskussioner. Det känns som att acceptansen ökar och blir starkare. Här känner jag också att för en del av er, det här är inte för alla, så finns det en familjemedlem som, vad ska jag säga, inte har varit närvarande. Det kan hända att den har varit närvarande fysiskt men inte mentalt, men att den nu kommer tillbaka. Att den, ska jag säga, passar in igen. Det var fel ord. Man säger så här, det finns en person som har gått i ett sidospår fast den ändå har varit en del av familjen så har den gått en sidospår och inte riktigt varit delaktig i det som i den här familjedynamiken men att den personen är på väg tillbaka nu och får vara en helhet av familjen. Det här är för några, inte för allihop. Vi fortsätter här får vi se. Application, ansökan. Det där kortet känner jag har med dig att göra. Du har bett väldigt mycket för familjen. Du har månat väldigt mycket om familjen. Det känns som att du är, vad ska jag kalla det för? Överhuvud, är det den centrala personen i familjen? Att det är dig man går till med sina problem. Att det är dig man söker sig till för att få råd och sådana saker. För du har väldigt mycket kunskap, du är väldigt klok. Och det känns som att i den här situationen som har varit så känner jag nu här när ni kommer samman igen att tack, äntligen. Jag har saknat en del av familjedynamik. Nu blir familjen hel, nu blir vi så som vi ska vara. En sammanhållen maskin höll jag på att säga, men en sammanhållen familj. Men ändå med olika individer där man törs visa sina äkta känslor. För även om kärleken och tryggheten har varit starkt så har man ändå inte vågat visa fullt ut vad man tycker, tänker och känner. Men det känns som att nu är ni där. Ni är på väg dit. Och du slappnar av och känner att du kan andas. För du vet ju att allt fixar sig. Det löser sig. Du behöver inte oroa dig så mycket. Du kan slappna av. Och jag bara ser det. Du bara tackar uppåt. Tack, tack, tack. Uppfostran. Först om det är du som är överhuvudet så är det du som varit ansvarig för uppfostran eller är ansvarig för uppfostran. Men jag känner att nu när ni kommer in i den här nya familjedynamiken så kommer ni fostra varandra. Ni kommer att sätta ner foten. Ja, ni kommer helt enkelt fostra varandra. Även om ni är vuxna män. Och fostra varandra innebär ju också att man hjälper varandra. Det finns ingen dominant person längre utan alla är likvärdiga. Det känns som att det händer väldigt mycket. Även om du är den personen som familjemedlemmarna kommer till när det är problem, när man behöver tröst, när man behöver råd. Den rollen kommer finnas kvar, men den blir inte lika stark i behov.
därför att alla andra växer så mycket i sig själv. Du har varit den starka, du har den som har gett andra styrka, men det känns som att det blir mer jämnt fördelat nu. För att lejonet är fastbunden där med sina tassar, så att den rollen kommer att förändras. Och jag får hela tiden en känsla av att det handlar om väldigt mycket feminin energi, mycket feminin kraft. Så är du man som tittar så har du väldigt mycket feminin energi som erkänner. Vi har ju alla manligt och kvinnlig energi i oss. Men det är inte alltid vi erkänner den motsatta energin, om att kvinnor erkänner sina manliga energier och visar. Men är du man så har du väldigt mycket kvinnlig kraft, kvinnlig energi som du använder dig av och som du visar. Väldigt kärleksfull och du visar det. Du är inte någon macho, utan du är väldigt, väldigt kärleksfull. Vi tar sista kortet. Och där har du en kvinna. Och det där kortet står för att det är en kvinna som är framträdande i situation. Och med det där kortet så är hon väldigt bar. Så att den feminina energin kommer att framhävas mer. Den kommer att ta mer plats. Det blir mer kärlek, mer omhändertag. Det, som jag sa, ni kommer fostra varandra. Alla blir mammor. Kanske varit lite dumt, men det var så jag kände att man hjälps åt, att den här feminina kraften kommer bli så framhävande hos er allihop. För den feminina energin är urstark. Om man tänker på vad en kvinna går igenom livet med barnafödande, med det här ansvaret som moder att fostra. Oftast är det ju, det ligger ju i genen att kvinnan är den som uppfostrar och tar hand om barnen och hemmet och att allt är flyt. Det är en urkraft som finns i den kvinnliga energin och den är på väg att komma fram i alla, även i familjen. Och det är en mjuk energi, en omhändertagande energi, mycket kärlek, men hon har också rött på sig. Så det sker mycket i familjedynamik, men det sker positivt för var och en av dem. Och jag känner att du kommer kunna släppa mycket. Du kommer inte behöva ha den här framträdande rollen, utan mycket sköts av sig själv. Det familjen har kommit till dig om råd och, eller att du har tagit på dig det här ansvaret, det kommer det bara ut så att du kan slappna av mer. Du behöver inte oroa dig så mycket. Men just det här att jag känner att familjen håller på att utökas. Dels kan det vara så att det rent fysiskt är graviditeter på gång i familjen. Jag får också att hjärtan utökas. Kärleken utökas. Omhändertagandet utökas. Så vad den har varit tidigare, och det känner jag en kortare pel av det, för en del av det kan det ha varit längre. Men grunddynamiken i familjen är kärleksfull och passionerad och omhändertagande. Men någonting har gjort det, kommer lite på kant. Men nu är ni på väg tillbaka till varandra. Starkare, mer kärleksfulla, mer accepterande, mer ödmjuka mot varandra. Och det är som att alla intar en ny roll och alla hjälper alla och hela familjedynamiken förändras på ett positivt. Jag hoppas att du förstod någonting av det jag sa, för det var vad jag hade till dig som valde hög, röd och ett. Jag tackar dig för att du tittade. Hej då! Hej och välkommen till dig som valde hög 2. Jag får ingen direkt känsla med färgen. Vi får se vad den säger senare kanske. Vi börjar med ditt temakort. Woman holding a heart. Nu vet jag att det är flest kvinnor som tittar. Men är du man som tittar, har det med dig att göra också. Men det här är en kvinna som håller i sitt hjärta. Håller i sina känslor. Är medveten om sig själv.
Är du man så känns det som att dina feminina sidor är på väg att få större plats i ditt liv. 44 är ett mästarnummer och står för det okända. Och det känns som att du är inte rädd längre för det. Du är inte rädd för att tappa kontrollen. Du är inte rädd för att komma i situationer som är obekväma. För du är så säker på vem du är. Eller håller på att bli. Du vårdar dig själv. Du tar hand om dig själv. Du ger dig så mycket kärlek. Så att du växer. Och du kan bokstavligt talat hålla i ditt hjärta. Och då får jag Björn Skifs låt Håll mitt hjärta. Du behöver inte längre att andra håller ditt hjärta. Att andra tar hand om dig. Du är stark nog att ta hand om. För just den här säkerheten om vem jag är blir starkare och starkare hos dig. Och du tar emot utmaningar som livet ger dig med en större säkerhet, en större lätthet och förstår att utmaningarna är till för att få dig att växa och inte för att bromsa. Så det händer nog väldigt mycket med dig personligt. Där du får kraft ifrån ditt hjärta. Du lyssnar mer på ditt hjärta. Och hon har lila hår och en fjäril som sitter där i pannan. Så din intuition stärks. Som jag sa, du litar mer på dig själv, du litar på din magkänsla. Och fjärilar är väldigt flyktiga. De flyger bara förbi. Det är ytterst sällan man ser en fjäril sitta still så att man kan gå väldigt nära och titta den. Utan då försvinner den. Det känns som du fångar ögonblicket. Du tar tillvara på ögonblicken som är här och nu. Och inte fastnar i det som har varit eller i det du vill ha framöver. Utan du börjar bli mer jordnära, mer här och nu och ett med dig själv. Och det gör också att du slappnar av. Och du törs visa dig sårbar, naken. Du behöver inte gömma dig längre för du blir så stark i dig själv. Vi tar tarotkorten så får vi se vad de säger. Sex i svärd. Du är inne på en helt ny resa. Du är på väg framåt. Åtta i svärd. Fastlåst. 10 i stav. De här korten ska jag vilja säga. Det är det som är på väg till dig nu. Att du är inne i den här fasen. Att du blir den här starka människan. Att du gör din egen resa. Att du tar dig framåt. På egen maskin. Du litar på dig själv. Du litar på din intuition. Du får en frihetskänsla. Som gör att du vågar gå din egen väg. Det här är mera. Nu fick jag att det är så andra ser dig. Men att du också har sett dig så. Att du har sett dig som fastlåst. Att du har haft begränsningar. Att du har känt dig vilsen. Men också att du har burit så. På dina axlar som egentligen inte har varit ditt. Du har lagt på dig väldigt mycket. För i grund och botten är du en kärleksfull människa. Du vill alla väl. Så du har tagit på dig andras bördor. Och ställt upp och varit, funnits till hands och varit till hjälp. Det har gjort att. Om vi nu ska titta på hjärtat, att hjärtat har nästan ramlat ur kroppen för att du har gått böjd framåt och burit andras bördor. Så ditt eget hjärta har fått bli. Men tack vare det så har du fått så mycket erfarenhet. Du har lärt dig så mycket om dig själv. Och det ligger till grunden för vem du nu är på väg. Kan känna så här, men gud, varför har jag gjort så här? Varför har jag alltid ställt upp? Varför har jag gjort dittan? Varför har det varit så och så? Det är ingen mening att ställa sig de frågorna. Och det är ingen mening att slå ner på sig själv med varför, varför, varför. För att hade inte du de erfarenheterna, hade du inte fått dem, hade du inte varit den personen, så hade du inte kommit till den här friheten som du är på väg. Vi behöver motstånd, vi behöver motgångar. För att ta oss framåt. För att komma till in. Men det här att känna sig fastlåst. Det känns som att det är en illusion. För att svärdena hänger i luften. Och kvinnan här.
Det finns liksom ingen fast grund, utan allting, så att den här fastlåsheten är en som du har och har nu upptäckt att du kan skapa om genom att ta tag i dig själv, ta tag i ditt hjärta och hålla ditt eget hjärta och inte förlita dig på att andra ska. När man förlitar sig på andra människor för mycket så blir man. Man kanske känner att ja, men jag behöver göra en massa tjänster för att jag ska få den här hjälpen. Men det är på väg att förändras. Du är på väg att bli dig själv, din egen chef, din psykolog, din egen, ja vad det nu kan vara. Du är på väg att bli. Så det är väldigt mycket som händer med dig. För det är mycket blått där. Och det står ju för healing. Det är ju en healingfärg. Men också halschakrat, där man tar beslut, där man talar. Hur man talar, om man talar sanning, om man talar lögn. Så du har nog inte alltid varit ärlig mot dig själv, men det här är på väg att. Men när jag tittar på det här kortet, så före upplysningen så fick den gamle mannen bära ved och vatten för att överleva. Efter upplysningen så fick den gamle mannen bära ved och vatten för att överleva. Så det som inom dig, i det yttre kanske människor inte märker så mycket, mer än att du blir mer stadig, fast besluten. Men det som händer inom dig känns som, ja, jag fick revolution, att det är uppenbarligen så att det kommer en så stor in, men att andra människor inte märker det. Och just den här fastlåstheten som du har känt, att du inte kommer någon, den har ingenting med det yttre. Det är begränsningar som du har satt upp i tron om att saker ska vara på ett visst vis. Men nu börjar du omvärdera det här och förstår och upptäcker och märker att ja, men jag kan göra på andra sätt. Jag behöver inte gå enligt normen, utan jag kan lita på mitt hjärta, på min inre. Och livet blir mycket enklare. Jag tar mig fram mycket enklare. Jag behöver inte oroa mig. Det är så mycket som händer inom dig eller är på väg. Och då fick jag att det är någonting som lossnar, och när jag fick det, då kom det ett ankare, så att du drar upp ett ankare och det lossnar, och det gör att ditt liv flyter på mycket bättre än att du försöker få det här skeppet att komma framåt med ankaret fast. Det går inte, men ankaret lossnar nu så att du kan ta det. Och det gör också att du tar dem mer på allvar. Du skuffar inte undan dem, utan du, även små saker som du har viftat bort som en irriterande. Allt behöver tittas på. Men allt behöver man inte grotta ner sig i. Man behöver bara kanske erkänna att okej, det är så här jag har varit. Det har känts, men nu känner jag annorlunda. Fine. Nu lever jag i nuet, och så går du vidare och liksom bara erkänner de här känslorna och så framåt. Så det är mycket som händer. Vi fortsätter här. Truth. Sant. Och då har vi hjärtat här igen. Du öppnar upp ditt hjärta, intuitionen där. Så, ja, ska jag repetera mig? Det är så mycket som händer med ditt hjärta, med dina insikter, med din själ. Och då får jag revolution igen, att det är väldigt du börjar bli mer sann. Du vågar vara mer sann. Och då får jag en bild av hur människor tjafsar med dig, att du står och pratar, ska säga, de hugger emot eller säger att du har fel och det där är inte sant, och förut så har du antingen varit tyst, inte sagt någonting, stått och nickat eller bara gått därifrån. Men nu känns det som att styrkan kommer att stå upp för dig själv. Att ja, men det, så här är det, så här känner jag, det här är den jag är. Och sen får du, vi kan komma överens om att vi inte är överens. Du får. Vi fortsätter. Vi är världen.
Det här leder ju också till att du ser på världen, dina medmänniskor, det som händer runt omkring dig med andra ögon. När du går att vara en i flocken till att vara din egen individ, så kommer du att känna större samhörighet med andra människor, men också en förståelse över att vi alla är lika. Vi kan inte vara stöpta i samma form. Du expanderar ditt med så att du ser att vi alla är barn av samma värld. Och ingen är bättre eller sämre. Och människor försöker påtala det, att vissa är bättre. Men det som gränser suddas ut. Och ditt medvetande är så du tänker i vi-form. Och det här flockmedvetandet. Utan du tänker i jag-form. Du tänker på dig själv. Men inte på ett egoistiskt sätt. För när du tänker på dig själv på med kärleksfullt sätt, så sänder du också ut kärlek. Du sprider din kärlek runt. Den expanderar. Din kärlek expanderar. Så energiflödet ger ringar på vattnet, så att hela jorden får ta del av den här. Och om alla kunde göra det, så hade vi inte den situationen. Då hade vi mer. Och sista kortet. Valmöjligheter. Och då fick jag att det finns ingen mall till hur man går tillväga för att hålla sitt hjärta i kärlek, i styrka. Utan det finns många olika. Det är inte svart eller vitt. Det är inte höger eller vänster. Det är inte upp och ner, utan det är så många olika nyanser, och varje sätt är unikt för just dig, för just någon annan. Vi kan inte jämföra oss med. Och där känner jag också att den här rädslan att jag försvinner. Att, hur ska jag göra att försöka se framtiden, alltså försöka få facit. Den känslan försvinner. Du får med den här känslan. Ja, men prova den här vägen. Jag provar det här sättet, så får vi se vad det leder till. Antingen göra om och göra rätt. Eller så leder det till någonting fantastiskt. Som kanske leder till någonting annat. Att det finns alltid avstickare. Man kan inte komma fel. Om man inte låser sig vid att det måste vara på ett visst sätt. Du blir mer flexibel, så att. De säger ju att alla vägar bär till Rom, och i det här fallet känner jag att det spelar ingen roll vilken väg du tar eller på vilket sätt du gör saker och ting, så kommer du komma till det här tillståndet när du känner dig stark och kan hålla ditt hjärta i dina egna händer och inte överlåta det till någon annan att ta ansvar. Och när du har att man inte måste göra på ett visst sätt, utan det du har ett fritt sinne, så har du också otroliga att ta dig framåt. Du vågar och rasar inte ihop om det blev fel, utan du vågar chansa. Ditt liv blir rikare, och där känner jag att när du vågar gå din egen väg, när du vågar prova fast du inte vet hur slutresultatet kommer bli, så kommer du möta väldigt mycket människor som ger dig mycket. Så vilken väg du än tar, hur du än går tillväga för att ta dig framåt på din resa i livet, när du gör det med självkänsla, med självsäkerhet, med vad ska jag säga, pondus, så kommer det berika ditt liv på ett sätt som om det skulle inte ha gjort dem, att det måste vara på ett visst sätt, att du har haft de här begränsningarna. Du kommer vinna så mycket på det. Så vad du än gör, när du gör det med säkerhet och när du gör det med kärlek till dig själv, så vinner du på det. Det spelar ingen roll vilken väg du går, så vinner du på det. Komma i mål, och målet är att bli tillfreds.
ett tillstånd av att inte ha en massa åsikter, begränsningar, fastlåshet, utan se livet som en öppen. Och att du kan gå ut på den här spelplanen och leka och ha roligt och bara vara i det som är. Jag hoppas att du förstår någonting av det jag sa, för det var vad jag hade till dig som valde rosa och hög 2. Och jag tackar dig för att du tittade. Hej och välkommen till dig som valde hög 3 och svart. Jag tog en liten paus emellan hög 2 och 3 och gick ut och tog lite frisk luft, för det har regnat här på morgon. Och så kommer man ut och så känner man den här luften som man hittills sällan känner nu för tiden, tycker jag, efter en regnskur. Men det var väldigt fräscht, sval, skön luft. Och då tänkte jag på den där svarta färgen. Det är som att det har varit kvavt, instängt, varmt, jobbigt. Men att, ja, och himlen har varit lite svart. Men nu kom den där regnskuren och fräschade upp. Och 3 står för förändring. 3 står för healing. Så att, ja, vi får se vad ditt tema blir. Ditt temakort. Cornucopia. Ymnighetshornet. Och det är en symbol för rikedom och överflöd. Och 11 för upplysning. Och 1 för en ny början. Så rikedomar kommer komma in i ditt liv. Den här fräscha luften efter ett regnfall en sommar. När man känner den här, man känner dofterna på mycket starkare. Man känner fräschheten. Jag känner att det är på väg in i ditt liv. Önskningar slår in. Jag känner bara positivitet är på väg till dig. Och då får jag att det du önskar dig, du kommer få med det till. Du kommer bli väldigt överraskad. Beyond your imagination får jag. Ja, vi får se vad de andra korten säger. Vi tar tarotkorten. Det känns i alla fall väldigt positivt. Här får jag med de här frukterna också att en del kanske förändrar sin livsstil. Och det påverkar ditt liv på ett väldigt positivt sätt. Att du tar hand om din kropp på ett bättre sätt än vad du har gjort tidigare. Att du äter bättre, mycket frukt, mycket grönsaker. Att du går ut i skogen, att du är mer här och nu. Att du börjar vårda och ta hand om dig själv. Och det är ditt överflöd. När du kommer in, du får ju en annan energi, en lättare energi. För andra kan det vara någonting annat som är på väg in. Temperance, måttfullheten. 8 är bägare. Och 3 är svärd. I det här kortet har du alla chakrans färger. Så det känns som att du kommer att komma i balans. Du kommer att helas. Du kommer att bli mer kreativ. Du litar mer på din intuition. Du litar mer på dig själv. Det är som att du flyger. Du blir så full av energi här, som jag sa, med lätthet. Så att det känns som att du flyger fram. Men just det här att du flyger fram. Det händer väldigt mycket med dig. Det händer väldigt mycket med din kropp. Den förändras. Den kommer i balans. Jag får stabiliseras. Jag hör också att du är väldigt medveten om dina val. Och då fick jag ordet så som i himmelen så och på jorden. Och då får jag känslan av att du håller på att bli ett med dig själv. Du höjer dina frekvenser. Du litar mer på din intuition. Du låter ditt högre jag få ta mer och mer plats i ditt liv. Du blir mer ett med dig själv. Och det här känns som ett medvetet val. Du jobbar väldigt mycket med dig själv. Inom alla områden. Dina känslor, din kropp, dina relationer. Men framförallt med ditt hjärta skulle jag vilja säga. 8 i bägare. Det handlar om att man är i en känslomässig vändpunkt. Att man släpper det som har varit och går in i någonting nytt.
och du går in i en fas av överflöd. Du lämnar gammalt skräp bakom dig. Även om du inte kan se vad som ligger framför dig, för det är två berg som blockerar vägen, så känns det som att det spelar ingen roll. Du tar dig över de här bergen. Det som kommer emot dig, som blir hinder eller motstånd, det bara kliver du över, för du blir så stark, så självsäker. Du vet vad du vill. Du vet kanske inte direkt målet, att ett exakt specifikt mål, men du vet att du måste framåt och du tar dig framåt oavsett vad du har framför dig. Och den här säkerheten som du nu bygger upp, att du är så väl medveten om vad du gör, vad du jobbar för, vart du vill komma, hur du vill må. Det känns som att det beror på det förflutna. Du har blivit stucket i hjärtat så många gånger. Du har blivit sviken så många gånger. Människor har lovat dig och svikit dig. Du kanske har många relationer som du trodde var på ett visst sätt. Du trodde att du visste att det här var äkta, men det visade sig vara falskt. Det här har gett dig en beslutsamhet om att sådana känslor inte ska få plats längre. Du vet att sådana situationer där du blir sviken, eller där du förut har känt dig blivit sviken, sådana situationer kommer att komma till dig i framtiden också. Men du rustar dig själv för att inte känna de här negativa känslorna, inte känna dig sviken, inte känna dig bedragen. Du vet att det ligger annat bakom, att sådana känslor som andra människor ge dig har ingenting med dig att göra. Så du kliver över dem. Du blir så stark så att du blir inte sårad längre. Men du har blivit det. Jag känner också att du kommer bli väl medveten om vilka människor i ditt liv som du kan lita på och vilka du inte kan lita på. En del som du har känt väldigt starkt att det här är verkligen en vänskap, en relation som är äkta, visar sig vara totalt tvärtom. Så i och med att du kommer i balans så börjar du också kunna urskilja på äkta känslor. Det kan hända att du har någon person som du har varit lite sådär, ja, jag vet inte riktigt vad jag har dig någonstans. Men du har ändå fått funnits i min omgivning. Det kan visa sig att den personen är den som är dig mest trogen och blir en bra, vad ska jag säga, medpassagerare på din livsväg. Någon som stöttar dig, hjälper dig. Eller ni stöttar varandra, hjälper varandra. För det känns inte som att du är ensam på den här vägen som du går. I dina känslor, i din beslutsamhet, där är du stark, där är du ensam. Men du har, jag vill säga, med passagerare på din resa. För du är inte beroende av dem. Du klarar den här resan på egen hand. Men det är alltid trevligt att ha sällskap. Men även om det här kortet nu står för hjärtesorg, separation, så ser jag med de här blixtarna att ditt hjärta, det är så starkt nu så det sänder ut en energi, och de där svärdena ser jag som beskydd. Så du har kommit så långt nu så att vad det som än händer, vad som än sker, så påverkar det inte dig på ett negativt sätt, utan du ser läxan, du ser lärdomen, du förstår varför det här kom till dig. Din urskiljningsförmåga stärks och du, jag ska säga, går inte på vad som helst längre. Och det är som att du får ett fågelperspektiv över ditt liv, över människor som du har i din omgivning. Hon svävar ju här, så det är som att du ser saker från andra håll, vilket också gör att du kan skilja agnarna från vetet. Och det här leder ju till överflöd, till rikedom in i ditt liv, därför att du behöver inte gå på så många nitar innan du upptäcker vem du kan lita på och inte lita på, utan du går direkt på känslan. Så att du behöver inte gå igenom olika situationer för att kunna urskilja, utan du går på din känsla. Och du kommer få bekräftelse sen längre fram på att den känslan du gick på var rätt. Så du behöver inte fundera på det heller.
Nu fick jag en sån här jätteknäpp metafor igen. Det känns som ditt liv har varit som en stor fyllefest. För jag tittar på det här. När festen är över så har du druckit lagom. Så du kan gå därifrån i stort sett nykter och fortsätta ditt liv. Medan en del sitter fast, en del ligger ner på golvet och sover och tar sig inte framåt. Den här efterfesten blir sovandes medan du går ut i världen. För att du har varit måttfull med festandet. Jätteknäpp, men det var vad som kom. Jag hoppas att ni kan tolka in och förstå vad jag menar för någonting. Så du lämnar efter dig människor som snubblar på sig själva, som inte tar ansvar för sig själva och går mot nya mål. Så du tar väldigt mycket ansvar för dig själv. Higher thoughts, högre tankar. Du tänker på ett annat sätt än vad du har gjort tidigare. Det här kortet står också för andlig upplysning. Så att du tänker mer uppåt, mer andligt, mer spirituellt. Du tänker inte så mycket som, vad ska jag säga, jordiskt. Du tänker inte så mycket med din hjärna. Du tänker med hela kroppen. Du känner. Du går från huvudet till hjärta och lever ifrån ditt hjärta och inte från ditt huvud. Det gör också att du öppnar upp dig och det berikar ditt liv därför att du får större kontakt med ditt högre jag, med dina guider, med universum, med skaparen. Du får så mycket guidning och du litar på den. Därför att du litar på dina känslor mer än vad du litar på dina tankar. Och du går rakt in i solen, till kärlek, till värme, till ljus, till upplysning som elvan står för. Här får jag också känslan av att du bjuder med väldigt många på den här vägen. Du bjuder med väldigt många att följa med dig den här trappan upp. Men alla vill inte, alla kan inte, alla har inte förmågan. Och där känner jag att du står där och funderar och känner sorgsenhet. Men jag känner också att det stoppar inte dig. För du vet att du måste göra den här resan. Du måste gå din egen väg. För annars viker du ditt eget hjärta. Vi fortsätter. Medvetenhet. Det känns som att det där kortet bara bekräftar det jag har sagt. Att du blir mer medveten. Du blir mer självsäker. Du blir mer självständig. Du ser bakom fasader. Du ser lögner. Du ser svek. Du ser igenom människor. Och det här gör ju att du blir ostoppbar. Du går inte på vad som helst. Och då tittar jag på det här kortet och det ger dig överflöd. Det ger dig allt det du behöver i livet. När du sållar agnarna från vetet. När du kan skippa många situationer därför att du går på känslan och inte med hjärnan. Vägen framåt blir mycket lättare. Vi tar sista kortet för jag känner att det fanns inte så mycket att säga om den där. Det där kortet handlar om flöde. Du följer flödet. Som jag sa, du lever ut efter dina känslor och inte din hjärna. Det handlar om överflöd. Det där kortet handlar också om pengar. Så när du kommer in i det här flödet, när du följer dina känslor, när du blir stark och säker på dig själv, när du inte faller i de här groparna, så gör det att det kommer in överflöd. Och det gäller även pengar, relationer, arbete, vad det än handlar om i ditt liv där du känner att det behövs en förändring, så kommer det komma in till dig. Därför att du stoppar inte dig själv längre. Eller du kommer komma till den punkten när du inte stoppar dig själv längre. När du går in i flödet som ger dig överflöd. På grund av att du lever ditt liv efter dina känslor och inte din hjärna. Vart jag lite full skratt. För när jag tittar på det här kortet, jag pratade ju om att vissa människor inte skulle följa dig. Och vatten står ju för känslor. Och den här fisken ser väldans sur ut. Och det här är de här människorna som du lämnar efter, det är människor som inte vågar leva utefter sina känslor.
som sitter fast och du kan inte hjälpa dem. Du kan inte få dem att lossna, det måste de göra själv. Och de behöver med det här gröna lära sig att lyssna på sitt hjärta. Så även om du känner dig väldigt stark, väldigt medveten, vet vart du vill och du höjer dina energier och du kommer in i det här flödet, så finns det ändå en sorg över att du har människor som inte hänger med. Det kan bli i form av separation, fysisk separation, men det kanske också bara blir en mental separation, för att jag känner att för en del av de här människorna som inte följer med dig just nu, de kommer sen. Alla har sin personliga resa, men du kan inte stå kvar och vänta in dem, utan du måste gå din väg. Men vet att vissa av de här människorna, de kommer komma ikapp dig. Och en del kommer inte att göra det. Och jag tror att vi alla har människor i vår omgivning som inte följer med på vår resa. Men vi har människor som kommer komma ikapp oss. Jag drog spontant ett kort till ifrån den här högen och får det här. Blossom Abundance. Nämen, då ställer jag väl det där nere. Då ska det vara här. På varsin sida där. Så att, ja, det får avsluta. Det där kortet får tala för sig själv. Det får avsluta den här readingen. Det är dit du är på väg. Till överflöd. Till rikedom. Av alla de slag. Högre medvetande. Du blir ett med dig själv. Och jag hoppas att du förstår vad jag har pratat om. Och att det på något sätt kan hjälpa dig. För det var vad jag hade till dig som valde svart och tre. Och jag tackar dig för att du tittade. Hej då!